Då så har vi kommit fram till vår sista del i det här seminariet som är en paneldiskussion. Och den här gången så är deltagarna, kan man säga, representativa kanske på en, låt oss kalla det en slags metanivå, en lite övergripande nivå i samhället som är så viktig för att vi ska få också ett politiskt genomslag i folkhälsofrågor. Det var oerhört bra timing, måste jag säga, att vi fick det här debattinlägget, det här uppropet för folkhälsan, om det var i förrgår, som var väldigt välkommet på många sätt och vis. Så att nu får vi chansen att diskutera med några av initiativtagarna. Så i den här panelen så har vi ett väldigt bekant namn i det här laget. Vi har Elin Ekblom Back, kollega här på GH, som har engagerat sig på ett alldeles föredömligt sätt i den här frågan. Så Elin kommer bidra med sina erfarenheter, insikter, idéer. Vi har Per Nilsson som alldeles nyss stod här och introducerade och frågade. Per är naturligtvis rektor här på GH, men han har också ett väldigt intressant uppdrag som ordförande för kommittén för främjandet av fysisk aktivitet. Och just nu är Per här i den egenskapen. Sen har vi två eminenta externa gäster som är Kristina Sperjung som är generalsekreterare i Hjärt-Lungfonden och en av initiativtagarna till det här uppropet för folkhälsan. Och vi har Ulrika Århed Kågström som är generalsekreterare i Cancerfonden. Hjärtligt välkomna allihopa. Tack. Så nu ska vi diskutera lite övergripande vad vi kan göra för att nå ett större genomslag i de här olika sfärerna som ni representerar. Så jag börjar med Elin och frågar dig som forskare, kunskapsspridare, inspiratör som är en oerhört viktig roll naturligtvis som akademiker i den här frågan. Om du kan berätta lite det här med den övergripande bild egentligen av kunskapsläget. Nu har vi fått fantastiska presentationer. Så du kanske kan få uppdraget, det hedersuppdraget, att försöka sammanfatta det där kunskapsbilden kring stillasittandet. Varsågod. Ja, tack så mycket. Ja, jag tycker att presentationen har gett en ganska bra bild och att försöka sammanfatta det i ett par ord blir ju svårt självklart. Men det vi vet i alla fall de senaste åren är att kunskapsläget har ju flyttats framåt ganska kraftigt. För bara 10 år sedan så hade vi en liten glimt av vad det här skulle kunna betyda för någonting för folkhälsan. Men vad vi under de senaste 10 åren har fått kunskap av, det är ju en mer nyanserad bild, till exempel om för vilka det här med stillasittande är en större hälsofara än för andra till exempel. Frågan som ofta kommer upp är att men alltså, jag tränar ju en timme om dagen i stillasittandet, verkar det riktigt lika farligt som för mig som min kollega som inte gör det, och som den nyansen om av det hela. Samtidigt som jag har fått lite bättre insikt om vad som händer i kroppen. Så att om jag ska försöka besvara den frågan jag ställde i början, är långvarigt stillasittande en hälsofara i tiden, så kan vi nog säga att jo, i tiden är det nog det, för vi är i en ohälsosam balans som jag visade mellan fysisk aktivitet och stillasittande. Men om det är en hälsofara för alla, det tror jag också fått lite svar på att ja, det beror nog på lite. Men beror också på att vi behöver veta mer vad som händer i kroppen och vad vi kan göra åt det. Så om det var en liten summerande bild av det vi har hört hittills så hoppas jag att det räckte för det svaret. Kan du ge några personliga exempel på sen 2013, kanske någon en eller två studier som du verkligen tycker har förändrat kunskapsläget? Jag har en sån som jag tänker på, men sen 2013 som verkligen har fått dig att haja till. Nej, men det jag tycker är ju ett, den nyanserande bilden av hur stillasittandet förhåller sig till övrig fysisk aktivitet som är väldigt viktig. Och någonting där vi ligger nu, det är ju att man börjar tala om okej, antal minuter eller timmar vi spenderar sittande förhållande till hur mycket vi rör till exempel pulshöjande aktivitet. Ni såg i rekommendationerna där att det var de som satt mest som rekommenderades om att vara lite mer aktiva. Och den nyansen, när den började komma, den blev ju oerhört intressant, för den blev väldigt mer träffande för olika individer och man kan välja öka sin träning
träning kan man väl säga, eller minskat sitt sittande, det blir ganska relevant. Men också de här fina studierna som Miles var inne på av att bryta upp stilla sittande och vilken oerhörd effekt det kan vara av korta pauser där man egentligen bara reser sig upp och sträcker lite på sig, går lite långsamt, kan ha för vissa individer och de grupperna. Det tycker jag är två stycken slående exempel. Genombrott för axiometri, att vi har kanske, vi får mycket större effektstorlekar idag än vad vi haft med enkäterna. Indikerar ju att vi har underskattat egentligen riskerna. Håller helt med. Ja. Vad behöver vi forska mer om då? Jag vet att Per har redan varit inne och liksom frågat deltagare om det här till viss del, men om du får ge något ytterligare personligt exempel. Men jag tycker det som Miles var inne på, vi behöver veta lite mer om allting, men det som Miles var inne på är högst relevant, det här med kopplingen till andra levnadsvanor, kanske framförallt matvanor eller kostintag. Och det finns ju en liten del om det i boken i Miles kapitel om de studierna vet nu, om interaktionen mellan kost och stillasittande. Så det är ju en del i det hela, att sätta det i ett perspektiv till hela livssituationen. Kanske är det så att vissa matvanor man kan ha, eller vissa tajmingar av när man äter och vad man äter, ska kanske omstruktureras, att inte klämma i sig en tung måltid med högt energität mat precis innan man ska sitta till exempel. Och där kan ju vara enkla tips och råd som kanske kan underlätta för många som har svårt att dra ner på vare sig sittandet eller vad man stoppar i sig. Riskfaktorer klustrar inom individer, som jag brukar säga till mina studenter, och det blir man ju verkligen påminn om här också. Tack Elin. Vi går till Per. Och i din roll då som ordförande för kommittén för främjandet av fysisk aktivitet, kan du beskriva lite hur kommitténs arbete ser ut och hur uppdraget ser ut? Många är nyfikna, tror jag. Ja, absolut. Ja, uppdraget kan man grovt sett sammanfatta i tre delar. Dels så ska utredningen bidra till att sprida kunskap om den fysiska aktivitetens betydelse för vår hälsa. Och det andra vi ska göra, det är att försöka att mobilisera så många goda aktörer som möjligt i samhället att både göra insatser för egen del, men kanske ännu viktigare att hitta nya metoder att samverka för att nå ut och få en större effekt för vår folkhälsa genom den samlade insatsen. Och det tredje är att sprida goda exempel hur detta kan göras. Och vi är ett litet kansli med goda medarbetare. Fyra medarbetare som är utvalda med olika specialiteter. Och vi kommer naturligtvis att göra vårt allra bästa. Tillsammans med mig har jag också en ytterligare en kommittéledamot, Caroline Waldheim. Och tillsammans kommer vi att göra allt vi kan för att, men det stora arbetet är ju det vi kan göra tillsammans. Och det som är den stora huvudprioriteringen, det är ju att detta är en insats för vår folkhälsa. Och jag tror att det är oerhört viktigt att signalera det som Elin avslutade sin föreläsning med, nämligen att det första steget gör nytta. Och i ett samhällsperspektiv så tror jag att vi har underskattat den lilla rörelsens betydelse. Så det är oerhört viktigt för oss. Sen är det viktigt att vi kan bygga på det arbete som görs i olika organisationer, men också nå strukturerna. Hur kan vi befrämja fysisk aktivitet i byggande av stadsmiljöer? Hur kan vi främja fysisk aktivitet i beslutsprocesser? Hur kommer vi ifrån att märka upp trappor som nödutgångar och så vidare och så vidare? Och där måste vi hjälpas åt. Och det ska vi försöka vara den katalysator som bidrar till att vi kan hjälpas åt. Så att när utredningen är slut, då har vi mera kunskap som är mer spridd
Vi har fler goda exempel på hur man kan arbeta och vi har hittat nya metoder att bli mer effektiva tillsammans. Det är min önskan att bidra till. Jag är nyfiken på, vad kan man förvänta sig egentligen, att det du har sagt här nu är jätterelevant, men alltså, om man efterlyser lite mer konkreta åtgärder exempelvis från politiker eller från exempelvis sjukvård, skola och så vidare, kan man förvänta sig några konkreta beslut efter en sån här utredning? Ja, jag hoppas det. Det här är ju en lite ovanlig utredning för att vara en statlig utredning. Dels har vi förväntningar på oss att göra saker under resans gång. Och ja, även om det här initiativet är taget av Cancerfonden, Hjärt-Lungfonden och GIH tillsammans, så är det här initiativet faktiskt ett gott exempel på vad vi kan göra tillsammans. Så att jag hoppas att vi ska kunna göra en rad såna här arrangemang under den här tiden. Och parallellt med det så är det också viktigt att vi kan samla på oss kunskap, inspiration som faktiskt kan bidra till att förändra den värld vi lever i. För när utredningen ska lämna sitt slutbetänkande i mars 2023, då har vi en möjlighet att lämna ett budskap till de politiker som faktiskt har givit oss det här uppdraget och faktiskt har efterfrågat våra råd, vad kan vi göra? Så då förväntar jag mig att de nyfiket läser vad vi tillsammans har åstadkommit och också agerar därefter utifrån den samhällssituation som kräver insatser. Ja, jättebra, tack så mycket. Vi går vidare till Kristina Sparrljung, generalsekreterare i Hjärt-Lungfonden. Kristina, helt nyligen, bara en eller två dagar sedan, så tillsammans med Cancerfonden så har ni lanserat initiativet Folkhälsa för alla, som jag tror många blev väldigt glada för. Och varför behöver vi en handlingsplan? Ja, vi i Cancerfonden och Hjärt-Lungfonden är väldigt överens om att vi behöver en handlingsplan. Folkhälsan i Sverige står ju inför stora utmaningar, vilket kräver ett fokus på hälsofrämjande insatser. Och bara på att lyssna på seminariet idag så förstår vi att vi behöver samla oss här. Vi behöver skapa de allra bästa förutsättningarna för att leva hälsosamt och för alla. Det gäller alla. Det behövs en handlingsplan för ökad fysisk aktivitet och bättre matvanor mot den bakgrunden. Men man kan också säga så här. Om man ska ställa om för bättre folkhälsa så behövs det ju, som vi har till exempel Lena Kalling tar, de strukturella förändringar. Vad betyder det egentligen då? Ja, det är klart att vi som individer har ett eget ansvar i vilka levnadsvanor vi har. Men vi kan också få samhällelig hjälp och strukturell hjälp. Det vill säga att bygga en sån miljö och en såna förutsättningar så att vi kan göra rätta val på ett enkelt sätt i vår vardag. Och det är de strukturella valen vi pratar om. Det vill säga ge oss bästa möjlighet för att göra mer hälsosamma val. Man kan tycka också att det borde vara naturligt att ha rörelse i vardagen, men jag tycker att vi i det här seminariet har sett många exempel på att vi bygger bort rörelsen i vardagen istället för att bygga in den, och helt plötsligt måste vi bara tänka på hur vi ska röra oss istället, så det blir liksom inte en naturlig del. Men fysisk aktivitet och rörelse behövs ju verkligen. Så vårt initiativ handlar ju om att ge bästa förutsättningar för en jämlik hälsa, en ökad livskvalitet för alla och förebygga sjukdomar. Det är därför vi har tagit det här initiativet. Det handlar också om att värna om vården naturligtvis och förebygga för till exempel kommande pandemier där vi verkligen behöver ett gemensamt samhällsansvar. Så det är en ganska stor fråga. Både jag och vi och Cancerfonden, och Ulrika också här med hela organisationen bakom mig, jag tror att vi är rätt imponerade av att så pass många ändå har ställt sig bakom. Det breda stöd vi har fått för det här initiativet har ju visat på att det finns ett behov att göra någonting, och många är villiga att ställa upp och agera. Så
Sverige, är vi redo för det också politiskt, tror du, att liksom komma till beslut så att säga och genomföra det? Vad tror du? Ja, det tror jag. Hoppas ju det. Det är också så att Pers uppdrag ger ju en indikation på att man efterfrågar någonting. Och här står vi samhällsaktörer i olika delar av vårt samhälle. Allt ifrån föreningar till organisationer, till kommuner och skolor och annat. Så jag tror att det finns en stor efterfrågan. Det handlar om att få det på plats. Ja, det tror jag. Bara det faktum att ni fick så bra uppslutning indikerar ju att det finns ett uppdämt, kan man säga, en uppdämd frustration hos många organisationer, individer och så vidare, att någon faktiskt gör någonting. Och pandemin har ju verkligen accentuerat behovet på ett väldigt tydligt sätt, tyvärr. Ja, så att, ja, goda signaler tycker jag att ni har gjort det här och att det har gått så bra, måste jag säga. Då går vi till Ulrika och då skulle jag vilja fråga dig, när det gäller just en handlingsplan för folkhälsa och inklusive då stillasittande, vilken typ av åtgärder skulle du vilja se? Alltså det är ju inte så mycket nyheter, för många förslag finns redan sedan tidigare, arbetats fram under många år. Och det är ju allt från hur vi kan använda offentliga styrmedel. Man kan ju säga att vårt initiativ Folkhälsa för alla, det handlar ju både om att öka fysisk aktivitet och att få bättre kostvanor, bättre matvanor. Så att det är båda de dimensionerna som vi ser i den här handlingsplanen. Och det handlar om att använda skatteinstrumenten, att använda upphandlingsreglerna. Att se till att vi har ett bättre incitament för mer hälsosam produktutveckling för industrin helt enkelt, livsmedelsindustrin framför allt. Men också precis som Per initierade nämnde, att satsa på samhällsplanering, infrastruktur som gynnar fysisk aktivitet. Aktiva transportmedel, grönytor när man bygger bostäder, att det är självklart att det finns cykelgarage i bostäder eller offentliga byggnader. Eller att trapphusen är det första alternativet, att hissarna är mer undanskymda. Att ha insatser som är prioriterade hälsofrämjande arbetet i vården. Att vi också jobbar med att höja kompetensen inom skola, hälso- och sjukvård, samhällsplanering, arkitektur. Och att vi har insatser som är riktade mot särskilt utsatta grupper. Det här blir ju liksom ganska övergripande områden, så det är inte så konkret. Jag tror att när det gäller konkretionen så måste man ha med olika aktörer som kommer med de konkreta åtgärdsförslagen. Det finns redan många åtgärdsförslag framarbetade. Men det jag tror är viktigt att man ser att det är en långsiktig plan, ett långsiktigt arbete, att det omfattar också alla politikområden. Det här är ingenting som bara rör liksom de som vanligtvis jobbar med folkhälsopolitik. Det här har att göra med transport och infrastrukturfrågor, utbildning, forskning och så vidare. Och det är det som måste synas i den här handlingsplanen. Och anledningen till att vi har tagit det här initiativet som Kristina säger, det är att vi ser att det finns många som gör väldigt mycket bra redan i landet idag, men vi har inte den här samlade gemensamma riktningen. Och det är det stödet vi är många som behöver, och nu finns ett momentum. Så att vi ville visa på att det faktiskt finns ett stöd för det här, att vidta kraftfulla politiska åtgärder för att det ska bli lättare för oss att leva mer hälsosamt, öka fysisk aktivitet och få bättre matvanor helt enkelt. Jag tänker att allt det där är ju jättebra. Jag vet att ni nämnde den här utredningen från Folkhälsoinstitutet som hette på den tiden 2005, där det var ett 79-punktsprogram. Mycket av det skulle man kunna implementera alldeles utmärkt. Ja, men det är det jag menar. Alltså det går att göra saker redan. Så det är framtaget. Det finns saker som Livsmedelsverket har tagit fram. Det finns liksom Folkhälsomyndigheten har förslag. Det har varit en mängd olika typer av politiska utredningar. Inte minst när det handlar om rätten till jämlik hälsa finns det också förslag. Så det gäller att titta på vad är det för förslag som är relevanta att lyfta nu de kommande åren. Och likadant i det arbete som Per har via kommittén också, finns det ju också redan bra ingångar. Så det handlar ju om att vaska fram vad är det viktigaste och sen fatta politiska beslut kring det här. För det finns ett stöd för detta. Det finns hos organisationer, aktörer, företag ett stöd för detta. Vi gjorde också på Cancerfonden en undersökning hos allmänheten förra året.
om huruvida man vill ha stöd när det gäller och politiska insatser för att främja hälsosamma levnadsvanor. Och det vill man. För det är där man har varit lite orolig från politikens sida att vara klåfingrig och ner i. Att så att säga, det här är ändå individuella val. Men vi behöver hjälp att underlätta våra individuella val. Jag är tämligen säker på att politiker är ju väldigt, de vill inte framstå som att komma med pekpinnar. Och det där kan ju vara en viss psykologisk utmaning. Men ni har ju helt rätt i när ni säger att egentligen handlar det om att ge folk lite rimliga möjligheter. En slags medvind som en motkraft till motvinden som vi på många sätt möts av där ute. Speciellt socialt utsatta grupper. Vi har ju enorma hälsoklyftor i Sverige beroende på sociala faktorer. Det märker ni inte verkligen. Minst på... Och det här handlar ju om, jag menar, vi tittar på de siffror som kom fram här tidigare under seminariet också, vilken sjukdomsbörda det här leder till. Tittar man bara på cancerområdet, så i Sverige skulle vi kunna undvika 3 av 10 cancerfall, för de är direkt kopplade till våra levnadsvanor. Och det är förutom att minska det mänskligt också, så kan vi då fokusera på de som verkligen skulle behöva vård med tanke på de stora behov vi har framöver när det gäller cancer, hjärt-kärlsjukdomar, andra typer av sjukdomar som vi alla riskerar att drabbas av. Det är verkligen sånt som folk dör av, även demens, respiratoriska sjukdomar, sånt som verkligen kostar många liv. Ja. Tack så jättemycket. Ni har sagt så bra saker alla 4 och jag tänkte egentligen släppa frågan lite mer fritt nu innan det är dags för avrundning. Och jag ställer bara en öppen fråga nu så får ni svara de som vill. Hur ska vi egentligen skapa ett samhälle som är mindre stillasittande? Ni har nämnt många saker, men kan ni liksom, hur kan vi nå fram politiskt? Ska vi nå fram mer till individer? Vilken väg ska vi gå? Hur ska det här arbetet gå till? Jag ser Elin viftar, varsågod. Tack. Nej, men jag tycker en jätteviktig del är att när ni säger att politikerna är rädda och tänker att det här är individens ansvar. Det är såklart att det är individens ansvar. Men det finns många både synliga och osynliga krafter där ute som gör att det inte är ett fritt val i många fall. Och även fast kunskapen finns där, att man vet att man kanske borde göra si eller så är det väldigt svårt. Så jag tror en extremt viktig sak, och det här är ju någonting som grundar sig i forskningen, det är att ge individerna det här individstödet. Hur man ska faktiskt kunna vända på stenarna i sitt liv och kanske göra någon förändring. Men också som Urjan var inne på, som jag tycker är väldigt klokt, det är ju att vi inte ska stressa folk till att man måste vara aktiv och sitta mindre bara för sakens skull, utan det är ju faktiskt för att vi ska må bättre i slutändan. Så att de här individanpassade åtgärderna ska också vara för att folk ska hitta en motivation. Varför skulle jag vilja göra det här? Jo, men jag skulle vilja orka leka med barnbarnen. Jag vill leva länge och se mina barnbarn växa upp. Det är för att jag ska orka göra det här eller inte ont i ryggen. Så vi måste också, det här individanpassade fokuset, att hitta möjligheter för det. Jag tror att hälso- och sjukvården är ett fantastiskt möjlighet för det. Och att inte lägga på den bördan på redan befintlig personal som är där och gör ett fantastiskt arbete. Jag tror vi behöver komplettera hälso- och sjukvården med en adderad profession som kan jobba direkt mot prevention och förebyggande arbete tillsammans med övrig personal som är där. Det är ett exempel om jag ska vara konkret. Ja, Kristina. Ja, jag viftar också lite. Nej, men jag tänker, det handlar ju precis om det vi säger. Alla har ett ansvar och ingen kan skjuta det ifrån sig. Men det är egentligen precis det vi framhåller det här initiativet. Att kan vi faktiskt samla oss och samla de åtgärder och insatser och bli konkreta. Och då kan vi tillsammans ändra bilden. Men ingen kan göra det här ensam. Och det är precis det arbete som vi föreslår. Samordning så att alla kan bidra med sin del, med sin kunskap, med sin kompetens och med sina aktiviteter för att få en förändring i det här. Och det är precis som vi säger, att ändra beteenden är inte lätt. Och ska vi lyckas, då måste vi jobba på alla fronter. Allt ifrån politiska, individen, samhällsstrukturen i sig. Men det är ju aldrig för sent, och det är ju det fantastiska det här, det är ju aldrig för sent att ändra våra levnadsvanor. Och tittar man på hjärt-kärlsjukdom till exempel, så kan vi alltså förebygga upp till 80% av en rad hjärt-kärlsjukdomar genom att leva på ett annat sätt med bara förändrade levnadsvanor. Precis som för cancer, där har vi en stor vinst och andra sjukdomar. Så vill jag också addera, jag tror att vi, precis som Elin har påpekat, att det är väldigt viktigt också att vi fortsätter att forska på det här området. För slutar vi, så vi ska inte nöja oss med den kunskap som finns. Det finns mer kunskap att hämta som vi också måste bygga längs vägen. Men
samordningen av insatser så att vi blir så kompletta som möjligt över hela samhällsstrukturen, allt ifrån det politiska, individen, organisationen, hela vägen. Det är då vi kommer att lyckas. Per, vill du kommentera lite? Jag vill passa på. Väldigt kort Ulrika. Jag måste göra reklam för en sak, för att vi kommer nu inom Cancerfonden att göra en särskild utlysning för att prioritera just preventionsforskning, primärprevention, och kommer att göra en utlysning för forskningsprojekt treåriga från början av maj här. Så ni som är forskare som tittar på detta, håll ögonen öppna, så kommer vi sprida mer information det här närmare, för det behövs mer forskning på det här området och vi kommer att göra det vi kan. Men annars tror jag det som också har varit uppe tidigare, om vi skapar det här goda samhället som har förutsättningar för att leva mer hälsosamt. Det är klart att vi måste börja med barn och unga, och det är lätt att säga att vi ska börja i skolan, mer rörelse i skolan, nå de barn som kanske har svårare förutsättningar än kommer från välutbildade hem. Hitta de incitamenten för att kunna ta med sig det resten i livet. Det är klart att där är det ju hög prioritet att börja med insatser. Kan ni stödja sån typ av forskning och hur vi kan hjälpa just mer utsatta familjer, utsatta områden? Det vore fantastiskt, verkligen. Jag tänkte avslutningsvis ge ordet till Per. Du viftade, jag tänkte precis bolla över frågan om du hakar på det som Kristina säger. Just det här med samordning, koordinering, att vi enar oss. Varsågod. Ja, nej, men jag ville bara framhålla det som jag tycker också har genomsyrat hela dagen från morgon till lunch nu, nämligen att många behöver göra mycket tillsammans. Och vi behöver titta på de olika livssfärerna. Vad kan vi göra i hemmets sfär? Vad kan vi göra i skolans sfär? Vad kan vi göra på arbetet? Vad kan vi göra bland vänner och familj? Vad kan vi göra i våra hobbyintressen eller ideella intressen? Och sen tänker jag också, vad kan vi göra mot de unga barnen? Vad kan vi göra mot ungdomarna? Vad kan vi göra mot oss vuxna? Och vad kan man göra gentemot äldre? Och sen fortsätta analysen på ansvarsområdet. Vad kan staten göra? Vad kan regionerna göra? Vad kan kommunerna göra? Vad kan de ideella organisationerna och civilsamhället göra? Och vad kan näringslivet göra? Och framförallt, kanske ännu viktigare, det som nu sades, vad kan dessa göra tillsammans? Och den analysen, den tror jag är helt central för att kunna ta ett steg till i den samordning som vi behöver. För Sverige är ett fantastiskt land, och Sverige är ett land som bygger sin demokrati mycket på självständighet. Vi har självständiga regioner, ideella organisationer, kommuner. Och akilleshälen blir då per definition samordningen, och det är den vi måste komma åt tillsammans. Så det var mitt bidrag. Jättebra. Får jag bara säga ett jättekort ord här sista halvminuten. Som initiativtagare till det här seminariet så är det lite olyckligt att vi inte kan ha en interaktion med deltagarna, men det är ju så otroligt många som har uppslutit här, och det är fantastiskt spännande. Men vår tanke med det här seminariet var ju att ge ett smörgåsbord, en bredd av både forskning, kunskap, nuläge, möjligheter, men också de här rösterna. Så att vår förhoppning med det här, och eftersom vi också spelar in det och det finns tillgängligt, det här är att det ska vara en katalysator till att det faktiskt händer någonting framöver, att det görs någonting. Så du som sitter där ute och lyssnar på det här och får en idé, en tanke, hör av er till oss forskare, hör av er till de här organisationerna. Jag hörde det här, jag tänkte det här, så här skulle vi kunna göra. Så att det här är ju tillsammans, återigen, inte bara de organisationer vi har pratat, utan vi som har deltagit och ni som har lyssnat, att det är också tillsammans. Så att vi hoppas att det här skulle vara en katalysator för någonting framöver. Ja, stort tack, Elin, för de orden. Och mycket bra sammanställning finns ju inte minst i boken. Den får du ju göra reklam för in nu. Det är inte det viktigaste här. Det viktigaste är att vi gör någonting åt det här, helt enkelt. Mm. Ja, det får bli en inledning på avslutningen, helt enkelt. Klockan närmar sig 12 och jag tänkte runda av det här seminariet. Det har varit fantastiskt att få lyssna. Och jag hoppas att ni som har lyssnat där ute känner er väldigt stärkta och inspirerande, och att det här faktiskt är liksom kanske på sätt och vis ett startskott för en väldigt viktig process, att det här ger ringar på vattnet och sprider sig utåt. Man ska inte underskatta liksom det här att individer samverkar också, organisationer börjar samverka och hitta varandra och hitta gemensamma strategier och lösningar.
Som sagt, läs gärna boken. Böcker är så vansinnigt bra på att sätta avtryck där man samlar ihop experter. Och just på ett sånt här område, så nu när den är helt uppdaterad, passa på och läs den, köp den. Jag tror att ni kan till och med få ett rabatterat pris via den här länken, via seminarieinbjudan. Investera i det tycker jag är en väldigt bra idé. Kontakta som sagt våra föreläsare om ni har frågor, funderingar. Ni har deras kontaktdetaljer via mail framförallt, men även andra. Så liksom hör av er. Då har vi inte haft så mycket interaktion med er idag, men vi ser fram emot att ha det framöver. Titta som sagt på seminariet i efterhand. Allting har spelats in och kommer finnas tillgängligt. Gå in på GIHs hemsida och den här inbjudan till seminariet, så kommer de så småningom att finnas tillgängliga för er alla att titta på. Som ett bibliotek helt enkelt, som kompletterar boken inte minst på ett väldigt bra sätt. Hjälp oss gärna med att utvärdera seminariet. Vi vill göra fler såna här seminarier i framtiden. Vi vill veta vad som har varit bra och vad som inte har varit bra, så att vi blir allt bättre. Ni kommer få en länk till en enkät som ni kan fylla i. Jag tror att den kommer imorgon till och med. Så att, fyll i den, så hjälper ni oss att bli ännu bättre på det här. Slutligen vill jag rikta ett stort tack till framförallt ni som har skrivit i boken. Det är ett stort arbete naturligtvis att skriva bokkapitel, så att det har varit fantastiskt att ni har gjort det. Tack till alla som har presenterat fantastiska presentationer idag, till er som har deltagit i debatter, diskussioner, viktiga och som kan föra oss framåt och leda oss. Tack alla ni som har lyssnat. Fantastiskt. Vi har haft en enorm uppslutning idag. Det var 1500 plus anmälda. Jag hoppas att lika många har lyssnat, om inte mer. Och det om något är en väldigt tydlig indikation på att vi är intresserade av ämnet. Vi vill jobba med folkhälsan, stillasittande, fysisk aktivitet, alla de här frågorna, för att hjälpa människor till en bättre hälsa. Inte minst vill jag tacka våra medarrangörer, jätteviktiga och betydelsefulla Hjärt-Lungfonden, Cancerfonden, som tillsammans med GIH har anordnat det här seminariet, som vi är väldigt glada och tacksamma för. Därmed så tackar jag för ordet och uppmärksamheten och hoppas att vi ses längre fram. Ha det så bra allihopa. Hej då.